Anyway, we're going to turn in Psalms chapter 46. Vi ska gå till Psaltaren 46. And I hope it's the same in Swedish. I should have checked. But it's the first 3 verses. Första 3 verserna, jag hoppas de är samma som de är på engelska. Verse 1 says, God is our refuge and strength, the very present help in trouble. No, det här är vers 2. Gud är vår tillflykt och styrka, en hjälp i nöden, väl beprövad. Therefore will not we fear. Därför räds vi inte. And I can stop there. Och vi kan stanna där. Verse 2 and 3 continues to say things that happen, that the earth be removed and the sea and the waters is just a big storm. Och vi fortsätter då, kan stoppa där, men det fortsätter de andra verserna att jorden ger vika och bergen störtar ner i havets djup. But regardless of what happens, we do not need to fear. Men det spelar ingen roll vad som händer, vi behöver inte frukta. Because God is my refuge. För Gud, han är min tillflykt. There's an old hymn Det finns en gammal psalm that goes by the title, Dear Refuge of my weary soul. som säger, kära tillflykt för min trötta själ. And the first verse of that hymn goes like this. Och första versen för den här psalmen går så här. Dear refuge of my weary soul. Kära tillflykt för min trötta själ. On thee when sorrows rise. På dig när sorger kommer. On thee when waves of trouble roll. På dig när vågor av problem rullar fram. My fainting hope relies. Mitt svaga hopp förlitar sig. To thee I tell each rising grief. På dig jag berättar för varje stigande sorg. For thou alone canst heal. För du ensam kan bota. Thy word can bring a sweet relief. Ditt ord kan ge en ljuv lättnad. For every pain I feel. För varje smärta jag känner. The song was written somewhere in the beginning of the 1800s. Så att den här psalmen skrevs i början på 1900-talet. And the lady who wrote that hymn is called Anne Steele. Och hon som har skrivit den här psalmen heter Anne Steele. And she lived in the beginning of the 1800s. No, sorry, 1700s something. Okay, så hon levde på 1800-talet. Yeah, the 18th century. Her father was a timber merchant. Och hennes pappa var någon som arbetade med trä. And he preached the gospel for most of his life. Och han predikade budskapet för mesta delen av sitt liv. Her mother died when she was 3. Och hennes mamma dog när hon var 3 år. And when she was 19 years old, och när den här damen var 19 år gammal, she got an accident and suffered a big injury to her hip. Så var hon med om en olycka och skadade sig och gjorde illa sig i sina höfter. And it made her invalid for the rest of her life. Och det gjorde att hon blev handikappad för resten av sitt liv. Then 2 years later, she's 21. She's engaged to a man named Robert. Och några år senare så är hon 21 år gammal och hon är förlovad till en man som heter Robert. And the day before they're supposed to get married, och dagen innan bröllopet, he was swimming. Så var han ute och simmade. And he drowned. Och så drunknade han. And he died. Och han dog. So she never married. Så hon gifte sig aldrig. And she helped her dad in his preaching ministry. Och hon hjälpte sin pappa istället i hans tjänst för Gud. For the rest of her life, she helped her dad and preached the gospel. Och för resten av sitt liv så predikar de budskapet tillsammans med sin pappa. And the last 9 years of her life, she was never able to leave her bed. Och de sista 9 åren av sitt liv så kunde hon inte ens lämna sin säng. But in spite of all that she went through, det spelar ingen roll vad hon hade gått igenom. She's described as someone that was cheerful and helpful. Så var hon ändå liksom, människor som pratade om henne pratade om att hon var full av glädje och spred glädje runt omkring sig. They talked about an affected humility. Att hon hade en ödmjukhet som var väldigt effektiv. She was a sincere friend. Hon var en riktig vän. And she had a genuine devotion. Och hon var genuin, liksom hon ville verkligen ge sitt liv till Gud och hon verkligen gjorde det med hela sitt hjärta. Anne wrote 144 hymns. Så att hon skrev 144 olika psalmer. And she was the first woman writer. Hon var den första kvinnliga låtskrivaren. Whose hymns came to be largely used in hymn books. Som faktiskt användes på ett stort sätt i de här psalmböckerna. There was even a church in the beginning of the 1800s, somewhere in the States, I don't remember where it was. Det var en församling någonstans i USA i början på 1800-talet eller 1900-talet.
They put together their own hymn books. De skapar en egen psalmbok. They had like 140 something hymns in the book. De har ungefär 140 olika psalmer i den här boken. And 1/3 of the hymns they chose were hymns written by Anne. Och en tredjedel av alla de här psalmerna var skrivna av Anne. Her hymns were simple. Hennes psalmer, de var enkla. They were easy to understand. De var lätta att förstå. They were written to lighten her own burdens Och de var skrivna för att lätta upp sin egen börda. and to express the beautiful sweetness of her Christian walk with God. Och uttrycka hur underbart det är att vandra med Gud. And she had understood, in spite of everything that she went through, Och hon hade förstått att även om hon gick igenom de olika sakerna som har hänt i sitt liv, that in God we have a refuge i Gud så har vi en tillflykt that does not move. som inte rör på sig, He's som inte förändrar unshakable. sig. Det går inte att skaka om honom. He's unchangeable. Han kommer inte förändra sig. And if your soul is weary today, Som du oroar dig, I want to share with you this thought today. så vill jag dela med mig den här tanken idag. That there's a refuge for our weary soul. För det finns en tillflykt för vår oroliga själ. Regardless of what we're going through, Det spelar ingen roll vad vi går igenom. there's a place of refuge we can go to Det finns en tillflyktsplats du kan gå till. to get peace, strength Och du kan få frid och du kan få styrka. that we need to keep going. Som vi behöver för att fortsätta framåt. Anne had learned to live life Anne hade lärt sig att leva livet. in such a way that she used all of God's help. På sånt sätt att hon använde all Guds hjälp. In spite of all the painful limitations she had in her life, Det spelar ingen roll att hon hade olika saker som hindrade henne. she had learned to find a refuge in God, Hon hade lärt sig att hitta sin tillflykt i Gud. and the rest didn't matter. Och resten, det betydde ingenting. And everything that she went through, Och allt det där som hon gick igenom. it made that she became a vessel that God could use. Hon blev liksom en urna för Gud som Gud kunde använda. That is still impacting lives today. Som fortfarande faktiskt påverkar och har effekt på människor idag. Each and every one of us, Var och en av oss. we need some supernatural help. Vi behöver någon slags övernaturlig hjälp. There's just so much, or I would say so little, we can do on our own. Det är liksom så lite vi kanske kan göra själva. There's limitations to what we can do, Det finns olika begränsningar i vad vi kan göra. to how much we can bear, Hur mycket vi kan bära. to how long we can push forward, Hur länge vi kan trycka framåt. until we come to the point where we need extra help. Tills vi kommer till en punkt när vi faktiskt behöver lite extra hjälp. We need something more than human help, Vi behöver lite mer än bara mänsklig hjälp. more than human wisdom, Mer än bara mänsklig visdom. more than a good strategy to get things done. Mer än en bra strategi för att kunna få saker gjorda. We need help coming from heaven, Vi måste ha hjälp från himlen. because we can't do it on our own. För vi kan inte göra det själva. There's these things that we expect life to be without any difficulties, Ibland så kanske vi förväntar oss att livet ska liksom vara ganska enkelt. especially when we start walking with God. Speciellt i början när vi börjar vandra med Gud. We give our life to God, Vi ger vårt liv till Gud. we get born again, Vi blir frälsta. we walk with God, Vi vandrar med and Gud. then we expect everything to go smooth and easy. Och förväntar oss att allt ska vara så lätt och enkelt hela tiden. But nothing is smooth and easy in life. Men ingenting är enkelt i livet. And it's the same with our walk with God. Och det är samma sak med vår vandring med Gud. We're just deceiving ourselves thinking that everything's going to be smooth and easy now, Och vi liksom lurar oss själva om vi tror att livet bara ska vara enkelt hela because it's tiden. not going to be. För det kommer inte vara enkelt. Life is the way it is. Livet är som det är. And our walk with God, there's an enemy who wants to take us Och down. i vår vandring med Gud så finns det också en fiende som vill faktiskt ta oss ner och skjuta ner oss. So life, or I would say the norm with life, is made of trials. Alltså normen i livet är att vi har prövningar. We have tribulations. Vi har problem. We have challenges. Vi har utmaningar. We have conflicts. Vi har konflikter. We have difficulties. Vi har svårigheter. Things we need to take care of. Saker vi måste ta hand om. We're not every day on top of the mountain and feel like a conqueror. Vi står inte alltid på toppen på berget och känner att vi är en segrare. We have our days where we're low in the valley and feel like we just want to give up. Vi har dagar som vi är längst ner i dalen och vi har kanske en känsla
känsla av att vi vill ge upp. There's days where I just tell myself, I just want to dig a hole and just move in there. Jag har dagar som jag känner att jag skulle bara vilja gräva en grop och bara lägga mig i den där gropen. Everything around me seems to be so overwhelming. Allt runt omkring mig är så överväldigande. I just want to try to find a way to hide from it. Jag vill bara hitta ett sätt att kunna gömma mig från det. To run away from it. Bara springa ifrån det. Because by myself I can't take it anymore. För i mig själv så klarar jag inte av det. It's too much to bear. Det är för mycket för mig att bära. But the key is not to dig a hole and hide ourselves in there. Men nyckeln är att man inte gör det här hålet och liksom gömmer sig. But it's to hide ourselves in God, our refuge. Men att gömma sig i han, för han är vår tillflykt. Everything we have in life, allt vi har i livet, He's made of good and bad. så är både goda goda och dåliga saker, onda saker. Easy and hard. Lätta och svåra saker. And when you look at the book of Psalms, Och när man tittar på boken Psaltaren, we will find a book where it's talked a lot about difficulties and trials and problems. man ser då att de pratar mycket om prövningar och svårigheter. And you see how some of the greatest people in the Bible, how they went through those things. Och du ser ju också hur de absolut kanske mäktigaste bibelpersonerna som pratar om att de också gick igenom alla de här sakerna. All the difficulties they had to carry. Alla de här svårigheterna de behövde att bära med sig. There's, if you look like Psalm 7, 10, 13, I Psaltaren 7, 10, 13, 16, 16, 17, 17, 22, 22, 25, 25, 28, 28, 40, 40, 42, 42, 51, 51 and many more. och många fler. They give us a look at the troubled souls of men who wrote the Psalms. Då ser man på de problemen som människor som levde för Gud gick igenom. They had attacks from despair. De hade attacker av att man kände sig att allting gick dåligt. They had doubts. De hade tvivlan. Lies that was told about them. Lögner som sades om dem. Wicked men that came against them. Människor som var elaka som gick emot dem. Strongholds that seemed overwhelming. Att starka fästen som kanske inte kändes som att man kunde klara av. Fears that paralyzed their faith. Fruktan som paralyserade deras tro. Dryness in their soul that choked their prayers and worship. Och en torrhet i deras själ som gjorde det svårt att be. Sickness that took all their energy out. Sjukdom som tog bort all energi. But what they felt when they felt overwhelmed by life. Och när de kände sig överväldigade av livet, the Lord gave them grace and instruction to go through it. Så gav Gud dem barmhärtighet och nåd och visade dem hur de skulle ta sig igenom det här. And instructions that we can use today. Och det är vissa instruktioner som vi kan använda idag. Let's look a little closer to Psalm 46 just for a moment. Och vi kan kolla på Psaltaren 46. The background of the difficulty in that psalm. Och svårigheterna runt omkring den här psalmen. It's not made really clear. Det kanske inte är så väldigt klart och tydligt. But there's many scholars that speculate that the psalm was written. Många spekulerar på att Psaltaren var skriven when the king of Assyria, Sennacherib, came to attack Jerusalem. Det är när kungen, vad heter han sa du? Han heter Sennacherib. Sennacherib var en kung av Assyria. And he came to attack Jerusalem. Och han kom och attackerade Israel. And he had a big army compared to them. Och han hade en stor armé om man jämför med Israels armé. And Jerusalem was completely overwhelmed. There was no chance for them to win. Och det fanns ingenting som Jerusalem kunde göra. De kunde inte vinna den här kampen. You can read the story in 2 Kings 18 and 19 at home if you want to. Du kan läsa den här historien i första konungaboken. And I'm not going to expand on analyzing the whole psalm. Och jag ska inte gå igenom hela den här psaltaren och förklara alltihopa. All the different parts that you can get in it and how you can take it apart. Jag ska inte ta isär alltihopa just nu. We're not going to go through how you were supposed to sing that song and with what instruments and who was supposed to sing it. Att vi ska inte förklara vilken sång de skulle sjunga och vilka instrument de skulle spela. But it leads us to a question. Men det leder oss till en fråga. Why do I need a refuge? Varför behöver jag en tillflykt? The difficulties that they found there led them to I need a refuge. Why do I need a refuge? Och de här svårigheterna som de gick igenom, de kommer till stället varför behöver jag en tillflykt? For most of us,
För flesta av oss. It doesn't matter how strong we are or how sharp our mind is. Det spelar ingen roll hur starka vi är eller hur skarpt sinne vi har. But we all have moments where we feel overwhelmed. Men vi har alltid stunder som vi kan känna oss överväldigade. Whether it's life, whether it's the enemy attacking us. Om det är livet eller om det är bara fienden som attackerar oss. It just comes points in our life where we just feel like we want to give up. Det kommer till punkter i livet där vi kanske känner att vi vill ge upp. We feel like we don't see the exit, how we're going to get out of here. Vi kanske inte ser utgången. Vi kanske inte ser liksom hur ska vi fixa det här. Maybe it's bills that we can't pay. Det kanske är räkningar som vi inte kan betala. Or grades at school that we can't seem to make. Eller kanske betyg vi inte kan komma upp till Maybe i we've skolan. put expectation on ourselves that we can't match. Vi kanske har förväntningar på oss själva som vi inte kan liksom matcha. People that we cannot please. Människor som vi inte kan tillfredsställa. Weaknesses that we cannot resist. Olika svagheter som vi inte kan stå emot. Maybe it's a past that we can't forget. Det kanske är ett förflutna som vi inte kan glömma bort. Or a future that seems uncertain and we can't face it. Det kanske är en framtid som ser osäker ut och vi vågar inte gå framåt. But it's during those times that we do need a refuge. Men det är då på de här stunderna som vi behöver en tillflykt. The longer we live, Ju längre vi lever, the more we will discover ju mer som vi kommer att upptäcka. that I don't have the strength it takes to get the job done. Jag har inte styrkan själv som krävs för att jag ska kunna fortsätta. I'm gonna need a refuge. Jag kommer behöva en tillflykt. I'm gonna need a place to go to get strength Jag and kommer peace. behöva ha en plats jag kan gå till där jag kan få styrka. In Psalms 46, sorry. I Psaltaren 46 The first 3 verses we find the word refuge 3 times. så ser man de 3 första verserna så pratar de om tillflykt. De nämner tillflykt 3 gånger. Actually, it mentioned the words refuge 3 times in the first 11 verses. Och faktiskt de första 11 verserna så är det tillflykt nämner de 3 gånger. So you find in verse 1, verse 7 and verse 11. I vers 3, 7 och 11. But in verse 1 it uses a different Hebrew word. Men i vers 2 då i svenska bibeln så använder de ett annat hebreiskt ord. It uses a word that signifies a high place or a high tower. De pratar om en plats långt upp, ett torn. And in the other 2 verses, Och de andra 2 verserna it's talking about a place of retreat where your enemies cannot reach you. och de pratar om ett annat ord för tillflykt, att det är ett ställe som du kan gå till och gömma dig som fienden inte kan komma åt dig. Sorry, that was still verse 1. Det var fortfarande vers 1. Then in verse 7 and 11, Och i 7 och 11 it gives the idea of a rock that you can hide in. så pratar de om att det är som ett berg, en klippa som man kan gömma sig inne i. So verse 1 gives us a place of trust. Så i vers 2 så finns det en plats Trust. av att man kan förlita sig på. And verse 7 and 11 give us a place of safety. Och i vers 7 och 11 så är det en plats som säkerhet. And if we look at how God works in our lives Om vi ser på hur Gud arbetar i vårt liv and shows us the refuge that he is to us. och visar den här tillflykten som han är för oss. When we're sick and weak, När vi är sjuka och svaga he's our healer. så är han vår helare. When we have time of fear, När vi har tid och vi fruktar he's an arm that we can lean on and hide behind. så är han den här armen som vi kan luta oss på. Han kan liksom hålla om oss. If we're anxious and worried, Om vi är oroliga och har ångest he's a wise counselor. så är han en vis rådgivare. If we're in danger, Om vi är i fara he's our support. så är han den som håller oss uppe och skyddar oss. If we're sad, Om vi är ledsna he's our comfort. så är han den som tröstar oss. If we sin, Om vi syndar he's our forgiveness. så är han den som förlåter oss. There's many ways that God is our refuge. Det är på många olika sätt som Gud är den här tillflykten. And there's nothing that we go through in life that we can't go and hide in God's refuge. Och det finns ingenting som vi går igenom i livet som inte vi kan komma och gömma oss eller ha en tillflykt i Gud. There's nothing that he can't hide us from. Det finns ingenting som man inte kan gömma oss från. Nothing that he doesn't have the strength to conquer. Ingenting som man inte har styrkan till att ta hand om. Nothing that is too hard or too deep to take us out from. Ingenting som är för svårt eller för djupt för han att ta hand om. He is almighty. Han är allsmäktig. He is my refuge. Han är min tillflykt. He is our refuge. Han är vår tillflykt. And the question
is today, do you need a refuge? Och frågan är idag, behöver du en tillflyktsplats? Maybe you've let life just put so much things on you. Du kanske har låtit livet liksom lägga saker och bördor på dig. Or maybe you've tried to carry things for too long by yourself. Och du kanske har bärt saker själv för länge. And today's the day to find that place of refuge Och in idag är God. det en plats att hitta en tillflykt. That place of strength in God, our refuge. Den platsen som vi kan få styrka och vi kan få en plats där vi kan gömma oss och ha tillflykt. In ancient Israel, there were 6 cities that were called or designated as cities of refuge. Så i gamla Israel så fanns det, how many places you said? 6. 6 stycken olika platser och tillflyktsplatser som And man kan gömma sig på. That's what I'm going to close with Och today. vi kommer avsluta med det. The cities of refuge were made for people to flee to. Så de här platserna, tillflyktsplatserna, var ett plats för människor som kunde man fly dit. If you had, for example, by mistake, killed another fellow man or woman. Om du till exempel hade råkat att döda en annan person. So you could run to one of those cities of refuge. Och du kunde alltså gå till den här platsen, den tillflyktsplatsen. And once you were within the gate of that city, Och när du var på andra sidan den staketet på den här staden, then they could not, you could not be touched by someone that would judge or someone that would come to have vengeance. så det ingen som kunde liksom ta ut dig och ha hämnd på dig. The refuge cities, they were in a bit, it was the Levites that lived in those six cities. Så leviterna var de som bodde i de här olika 6 tillflyktsstäderna. So it was just not anybody. Det var inte bara vem som helst som bodde där. It was the ministers, the church people that lived in those Det var cities. församlingsledarna som bodde där. And the cities were strategically located throughout the country. Och de här var liksom strategiskt plockade eller utdelade, tänkte jag säga, i landet. So it was in such a way that it would not take you more than half a day to walk there. Det bara skulle ta ungefär en halv dag för det att gå dit. And the Jewish historian says this. Och de judiska historieberättarna berättade här. That the roads that were leading to those 6 cities of refuge. De här vägarna som tog det till de här 6 olika tillflyktsorterna. Were the roads that they made sure were in the best possible shape. De såg till att de var absolut i bästa bästa underhållet, att det var den bästa vägen att gå på. If there was a hill, it would be flattened. Om det var en stor backe så plattar man ner den. If there was a river, they would build a bridge. Om det var en flod så byggde man en bro. If there was hinders or obstacles, they would remove them. Om det var hinder på vägen så tog man bort dem. Because for you as a refugee, it was to be as easy and quick as possible to reach the nearest city of refuge. För dig som är flykting skulle det vara lätt för dig att komma dit till den här tillflyktsorten. So they did everything they could to make it as easy and quick as possible. De gjorde allt de kunde för att vägen skulle vara så enkel att transportera sig på. You can miss the road because it was plain and easy to spot. Du kunde inte missa den här vägen för den var så lätt tillgänglig. At every crossroad they had a sign, there is the city of refuge, so you knew where to go. Och i varje korsning så var det väldigt tydligt med pilar och skyltar och visa här, hitåt ligger tillflyktsorten. Yes, and there were 3 cities on each side of the Jordan River. Så det var 3 platser på vardera sidor av Jordanfloden. On one side you had first the city that's called Kadesh. Och så på ena sidan så har du ett ställe som heter Kadesh. And it means sanctuary. Och det betyder fristad. A place of renewal. En plats av förnyelse. Then you had another city called Shechem. Och en annan stad som heter Shechem. Which means shoulder or back. Det betyder alltså skuldror eller rygg. A place of strength. En plats av styrka. And then you had Hebron. Och sen hade du Hebron. Which means an association or a league. Det betyder en förening eller en liga. A place of support. En plats för stöd. And then on the other side of the Jordan River. Och så på andra sidan av Jordanfloden. You had the city Bezer. Så hade du ett ställe som heter Bezer. Which means an inaccessible fortress. Det betyder en otillgänglig fästning. A place where enemies cannot get in to pursue you anymore. Att det är plats där dina fiender inte kan liksom följa efter dig och hämta upp dig. The next one was Ramoth, which means a lofty elevated place. Ramoth är den andra stället och det betyder ett plats som är upphöjd. And the last one was Golan. Och den sista är Golan. Which means an enclosure.
Det betyder att det är någon instängt. A place where protection totally surrounds you. En plats där som på något sätt skyddar dig på ett totalt sätt. So these were the 6 cities that the Israelites could go to Så and find refuge. de här var de här 6 städerna som israeliterna kunde gå till och hitta en tillflyktsplats. And when you look at the name and descriptions of what they mean, Och när man tittar på namnen och vad de betyder, this is everything we find in God, our refuge. så det är allt vi hittar i honom, i vår tillflykt till honom. When we feel weary and overwhelmed, Och när vi känner oss trötta och överväldigade, there is a place of refuge for our soul. så finns det en plats av tillflykt för vår själ. And his name is Jesus. Och hans namn är Jesus. Amen. And he's here today. Och han är här idag. He's with you online Han är today. med er där ni är. He's with us today. Han är med oss här också på Facebook och Zoom. Regardless of what we're going through, Det spelar ingen roll vad vi går igenom. regardless of what each of us is going through, Var och en av oss går igenom. he is our place of refuge. Han är vår tillflyktsplats. It doesn't matter if sometimes we just make it worse for ourselves. Ibland så kanske vi gör det värre för oss själva. We take decisions that are wrong decisions, Vi tar kanske fel beslut. and it causes stress. Och det gör att vi får massa stress i livet. Sometimes we're stressed just because the enemy is after us. Ibland så är vi stressade för att fienden är efter oss. And sometimes it's just life being life. Och ibland så är bara livet. But God wants to be our refuge today. Men Gud, han vill att vi ska vara vår tillflykt He idag. wants us to run to him. Han vill att vi ska springa till honom. And regardless what is causing the stress, Och det spelar ingen roll vad det är som stressar oss. what is causing this feeling of overwhelming, Vad är det som fyller oss med den här överväldigande känslan? he wants to be our refuge. Han vill att han ska vara vår tillflykt. He wants to surround us. Han vill att vi ska omhulda oss. He wants to renew our strength. Han vill förnya vår He styrka. wants to strengthen us, to support us. Han vill ge oss styrka och ge oss den hjälpen vi He behöver. wants to make sure that enemies can't reach us. Och han vill se till att fienden inte kan röra oss. And as we'll put the music on now, Och när vi sätter på musiken, let's just take some time låt oss ta lite tid. and really take the time to run to our refuge. Att vi springer mot vår tillflykt. To just put aside everything else that maybe we've been running to instead of God. Och lägger bort allt annat som vi har kanske försökt att springa mot. To put aside our proud. Och liksom bara, Our proud. att ta bort all vår stolthet. And our feelings that I can do that on my own. Och den här känslan att men jag kan klara mig själv. I can do that. Jag kan göra det I där. don't need God. Jag behöver inte But the Gud. truth is we do need him. Men sanningen är vi behöver honom. We need that place of refuge. Vi behöver den här tillflyktsplatsen. So let's take some time to run there today Låt oss ta oss tid och springa dit idag. and pour our worries and our troubles at his feet Att vi bara lägger ner allt vi oroar oss för inför hans fötter. and let him take a hold of us. Låt oss bara ta och hålla om oss. Surrounds us, Att bara omsluta oss. embrace us, Bara omhulda and oss. strengthen us. Och ge oss styrka. Let's seek his face Låt together oss söka today. hans ansikte idag. Hallelujah. Halleluja Jesus.